Ja, tjena Oskar här på Bibelfrågor TV, och nu är det så att det blir tyvärr den här sista videon på då den här YouTube-kanalen Bibelfrågor TV. Istället går vi över till Bibelfrågor TV 2. Så subscriba till Bibelfrågor TV 2, ni har länkar i beskrivningen, och så ses vi där helt enkelt. Den här kanalen ligger kvar såklart, men kommer inget nytt, utan vill ni ha några nya videos, då går ni till Bibelfrågor TV 2 helt enkelt på YouTube. Annars finns vi som vanligt, och där ändras ingenting, på Rumble och BitChute. Det heter vi, alla möjliga Bibelfrågor TV på BitChute, och så är det Bibelfrågor TV på Rumble. Så ni hittar oss där också. Yes, men då avslutar vi den här YouTube-kanalen, så ses vi på de andra. Hej!